Jag har verkligen inte haft en bra start på den här dagen. Alltså jag hade en väldigt stressig dag igår. Och det känns som det är liksom så här. Det försvann inte och det smittade av sig på den här dagen. Och så vaknade jag idag. Hade absolut ingen motivation till någonting. Kollade ut. Vädret gav ingen motivation om man säger så. Nu ska jag försöka vända dagen. Alltså jag är så stökigt på vasken här i badrummet. Jag har ingenstans att ställa kameran. För jag bara, jag ska filma när jag skyller av detta. Men det går inte. För jag har stökat ner här så mycket. Och jag måste städa här. Och jag blir bara sjukt jävla jättestressad av att säga det här. Så, lite bättre i alla fall. Alltså jag kan inte vänta med att visa det här, för det här är liksom, alltså det här är typ det finaste jag har sett, och jag har inte öppnat den här grejen än. Och det här är, ja men typ en liten present från Sebbe. Fast jag ville, alltså han skulle köpa det, men ändå, han köpte den åt mig. Det är typ en present, eller? Sebbe köpte den här varmblixt. Lampan till mig som jag så gärna ville ha. Och han gjorde faktiskt det i fredags. Men jag har inte öppnat den än. För jag ville så gärna öppna den i en vlogg. Alltså jag är så taggad. För jag har bara sett den här på bild och på video. Så jag har ingen aning om hur den liksom ser ut i verkligheten. Och man vet liksom aldrig. Ibland är saker fula. Här är den. Alltså jag dör. Man kan ha den liksom både så här stående så här. Eller så kan man sätta upp den på väggen så här. Jag ska ha den stående så här. Jag tycker det är finast. Den här jävla lampan. Alltså oj gud. Det här är typ det finaste jag sett i mitt liv. Alltså när jag såg den här jag bara. Jag måste ha den här lampan. Alltså det var flera saker i den här kollektionen som jag tyckte var jättefina. Lampan. Skålarna var så fina. Alltså de ser ut som lampan. Ungefär. Men jag tänkte, alltså, vi kommer typ inte använda dem. För de kanske inte var så jättepraktiska. Och sen är jag väldigt duktig på att slå sönder saker. Så jag bara, nej, jag kommer bara ta sönder dem. Eller så kommer vi inte använda dem. Och då är det ingen mening med att ha dem liksom. Glasen var också skitfina. Men samma sak där. Och vi har jättemycket glas. Så jag bara, nej, ska jag ta det. Och sen så ville vi ha brickan också. Men Seppe kunde inte hitta den. Och sen så köpte han även den här. För samma kollektion. Det är en kapsylöppnare. Och det är så här man öppnar med den liksom. Alltså jag är så nöjd. Den här är så fin. Alltså skenet är så himla mysigt. Jag behöver ta och göra veckans kaffe. Jag brukar ju brygga mycket kaffe och hälla upp i en flaska och ha i kylskåpet. För jag dricker ju iskaffe. Det är dags för mig att ta mig an de här naglarna. Jag ska göra en ny design. Jag har ju målat ut alla färgerna så här, så det är lite lättare att se vad jag har tänkt mig. Jag tänker typ de här två nyanserna, så jag målar hela nageln med den här. Och sen gör hjärtan med den här. Jag tror det kan bli snyggt faktiskt. Att fixa naglarna tycker jag verkligen om att göra så här dagar. Där jag kanske inte är helt hundra.
För det är bara så himla härligt att bara sitta här och bara göra detta. Liksom, det tar tid och det får ta tid liksom. Och jag brukar kolla på serier eller typ på YouTube samtidigt och bara pyssla med detta, och det får liksom ta den tiden det tar. Jag har faktiskt hunnit göra färdigt en hand, men klockan börjar närma sig 12:30 och jag behöver äta lunch. Alltså det är fortfarande lika dimmigt nu som det var i morse. Och som vanligt, vita bönor i tomatsås. Nu är båda händerna färdiga och jag blir ganska nöjd. Jag tyckte de här var ganska söta. Kolla vem jag hittar här. Här ligger hon typ varje dag. Och har det jävligt chill. Ni kan ju se det på fåtöljen, för den har snart Selmas färg istället för sin egna. Den här veckan så måste jag faktiskt städa här inne i kontoret lite mer ordentligt. Alltså här är så jobbigt att städa innan, för att här är så jävla mycket saker. Här, även fast vi liksom fixar här inne, så blir det liksom inte ordning och reda här, för att här är alldeles för mycket saker. Och inte tillräckligt mycket förvaring. Men det får vi liksom ta och fixa i framtiden. Men det är liksom så här jättejobbigt att dammsuga här inne, för att här står saker överallt. Men i helgen så ska jag... Vi har ett lån här, så jag behöver fixa tills dess i alla fall, så att han inte är helt upp och nervänt och stökigt och skitigt. Så jag tänker att jag ska vara smart och så här i alla fall börja med saker som jag nu har plockat fram och använt. Alltså jag ska plocka undan det och sätta undan det, så att det liksom inte är ännu mer saker i vägen här när jag ska städa. Jag gör ju alltid matlådor på söndagar, så att allt är färdigt liksom för kommande vecka, men jag hade inte tid igår. Så jag ska göra våra matlådor för kommande vecka idag. Och jag ska göra en vegetarisk moussaka. Och jag har hittat ett recept som jag typ ska följa. Men som ni vet, alltså jag följer aldrig ett recept till punkt och pricka. För liksom, jag vet vad jag tycker om. Jag vet vilka kombinationer jag tycker om. Och vissa saker tycker jag liksom inte... låter inte så gott, och då tar jag bort det och gör det som jag själv vill. Men jag ska i alla fall börja med att förbereda potatisen och aubergineen. Skiva upp i tunna små bitar. Okej, lite olivolja. Vitlök. Gula. Jag har fryst in med en massa lök. Det är därför det ser lite konstigt ut. I med krossade tomater. Vi kör två stycken. Jag har i timjan, rosmarin, oregano. Alltså jag har inte alls mycket oregano. Salt. Och så kör jag lite lökpulver. Så lite olivolja, och jag kommer röra om i såsen så här lite då och då. I med lite aubergine. Jag tar och saltar dem lite bara. Och när den har fått det så flyttar jag bara över den till en tallrik. Jag kommer även flytta iväg såsen, tomatsåsen och hela över i skål. För att jag ska göra en ost. Sås.
Och jag behöver göra den i den kastrullen. Så jag kommer faktiskt lägga över tomatsåsen i den här skålen som jag har auberginen. Jag ska bara steka färdigt alla bitarna först. Så jag ska göra en liten ostsås. Så att man ska fräsa mjölet. Och sen så ska man ta i lite mjölk i taget. Vi ska ha 4 matskedar olivolja. Jag häller bara upp mjölken så länge. Även 4 matskedar vetemjöl. Alltså det här kan gå till helvete. Sen så ska jag även ha i salladsost. Och det står att man kan ha i alltså parmesanosten. Men jag tror att jag hellre vill alltså riva, spara det här, riva och ha på toppen liksom. Sen ska man ha muskotnöt i. Och jag har sån här färdigmald. Jag ska steka lite vegofärs här. Lite olja. Vegofärs. Jag har inte så mycket vegofärs. Men vi hade lite i den påsen. Så jag tänker att jag har med det också. Så smular jag i salladsosten här. Så jag börjar med lite tomatsås i botten bara. Potatis. Och jag försöker att inte lägga allt för liksom tjocka lager. Det ska ju liksom bli tillagat också. Och så kommer jag ta tomatsås och potatis. Jag kommer hälla lite av ostsåsen. Så ska jag bara bre ut den lite så här så att det kommer jämnt över hela gratängen. Alltså jag tycker det är så konstigt med ostsåsen. För när jag har ätit moussaka så har det fan inte varit någon jävla ostsås i. Och så kör jag köttfärsen. Tomatsås. Potatis. Aubergine. Och så tänker jag lite ostsås så här på toppen. Sprider ut det lite bara. Jag kommer att få göra 2 gratänger. Men jag toppar med lite riven parmesan. Sådär, klart. Nu ska de här in i ugnen på 200 grader i minst en timme. Alltså jag känner mig så här lurad på vad moussaka faktiskt är. För alltså, nu har jag sökt upp flera recept. Och det är ju typ en lasagne. Fast med potatis istället. Vad fan var det för jävla moussaka man fick i skolan? Eller jag fick i skolan. För alltså, när vi fick serverat moussaka i skolan. Så var det typ bara potatis och kött. Alltså var så här, lagom med potatis. Och emellan var det kött som var så här lite fettig och typ lite såsig. Men absolut ingen ostsås. Jag känner mig lurad. Så här har vi slutresultatet. Det smakar precis som moussaka ska, trots att det inte var riktigt färsigt. Ja. Nu ska ni få en live reaction på jag som smakar det här. För jag är lite skeptisk. Ja, det var helt okej. Alltså jag hade ju hellre ätit lasagne. Prata ner fast och orka ner till mig. Frågan är vad du har planerat till mig, va? Jag ska planera för dig. För att jag har varje dag är en lätas dag med dig och mig. Nej, för jag planerar till dig. Jo, jag har en idé för mig. Vadå? Sentet fucking... Vadå, vilket är det typ MF, eller? Jag har fortfarande inte fått hem rengöringen. Ska kolla appen. Det står fortfarande bara som registrerad. Så den är inte skickad än. Så tråkigt. Jag brukar inte sitta och spela så här länge. Klockan är nästan 9:30. Men vi spelade Overwatch.
Som för övrigt är världens tråkigaste spel. Jag har haft en riktig skitdag idag. För att jag... Alltså jag var så jävla omotiverad i morse. Och så sjukt trött. Så jag orkar liksom inte... Jag orkar inte gå upp. Jag orkar inte gå ut och gå. Jag orkar knappt ens äta frukost. Så jag sket i allt. Typ. Men... Jag tog promenaden på kvällen istället. Tillsammans med Sebbe. För då är det lite lättare att så här motivera sig att gå ut. För att då följer ändå han med. Så gör jag inte det själv. Jag är för övrigt så hungrig. Så jag måste göra 2 knäckebröd. När jag har gjort färdigt det här. Det får vara allt för denna vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.